välkommen till Wheel of Games! Yes! Wheel of Games! Destruction Guard! Wheel of Games! Destruction Guard! Så, ställ dig ditt hörn, du har gjort ditt. Bra, där är Wheel of Games! Och som vanligt så tävlar vi mot varandra, vi straffar varandra och vi får en förlorare och en vinnare. Lag röd. Vi behöver en spelare från laget. Vem ska tävla? Frolle Lito. Ska Frolle tävla? Ja. Frolle, you have been chosen. Sist, men ändå. Yes. Den mest tävlingsinriktade av dem alla i det röda laget tas fram. Och det är ju allas vår GG Frolle! Ja, men kommer han tappa fokus? Ja, det återstår att se. Hur känns det att bli vald sist? Det känns bra. De lägger allt tryck på mig och jag älskar tryck. Det står ju 2-2 nu. Vem ska vinna? Lag röd eller lag röd? Matchen är redan avgjord. Matchen är avgjord! Lag grön! Vi ska krossa dem. Hasselnutten, vi ska krossa dem. Hej, hej! Bra sång! Vem ska tävla? Ja, det är ju inte så mycket mer att välja på än jag. Tacos. Kan vi ta någon annan? Nej, det är du. Du är vald sist. Hur känns det? Det är ju mitt eget val. Jag känner att jag samlar kraft nu. Det gröna laget har valt den mest bestämda av dem alla, I Talk Who! Som alltid har stenkoll på allt. Hennes vinnarinstinkt går till 1000. Men kan viljan bli hennes fall? Okej, vad vet du om GG Frolle? Jag har... Svagheter, styrkor, etc. Ja, han ser lite trött ut. Vi får se om han har... liksom lagt för mycket kraft på att heja på de andra. Ja, du kan ju liksom straffa sig nu när man ska tävla själv. De kallar dig trött där borta. Vad säger de det? Vem? I Talk Who kallar dig trött. I Talk Tengel. Tengel. Va? Men talk Who? Du är faktiskt lite trött just nu. Är du inte hype? Tack. Jag vet inte vem du pratar om. Jag vet inte vem jag ska få utmana ens. Du ska möta I Talk Who. Vem? I Talk Who. Who? Who? Vem? Vem? Ja. Ja. Jag förstår varför du blev vald sist i alla fall. Okej. Lagrön taggar till här. Lagrön, är ni taggade? Ja! Lagrön, är ni taggade? Ja! Nu kör vi! Ja! Straffkortet! Straffkort! Ja! Det här kanske är FPS-arnas grej, vem vet. Straffkortet där. Headshot! Skjuta en gummisnod i pannan. Ja, Terios, vad tror du om mina chanser? Vill du ha ett headshot ikväll? Alltså, jag skulle gärna undvika det, men jag tror inte det är någon risk. Liksom. Alltså... Du tror på Frolle? Ja, i Frolle liksom. Det är Frolle liksom, okej. Okay. Ja, det är det som är det dåliga. Har du sett? Hans kanal går ut på FIFA. Har han någonsin vunnit en FIFA-match? Fast i och för sig så... Han måste ju vinna någonting. Det här är din chans, Frolle. Det här är din chans att visa att det verkligen är någonting. Frolle, det blir headshot om du förlorar. Hur känns det? Boom, headshot. Boom, headshot. Aldrig någonsin fått ett headshot. Dit bort. Han har aldrig fått ett headshot, nej. Vad känns det? Hur känns det? Vad? Hur? Vem vet? Vad bra de håller ihop i sitt lag. Jag älskar det. Ni har i alla fall lagkänsla, måste jag säga. De hatar varandra. Om vi pratar om straffet. Headshot. Ja, men det har jag gjort. I en film som ligger privat nu på YouTube. Det får ni aldrig se. I Talk Who. Headshot om du förlorar ikväll. Hur känns det? Jag hoppas ni filmar i slow motion. Jag vill se dem lida. Ja, det vill vi nog alla. Och repris får vi inte glömma heller. Repris är viktigt. Slow motion och sådana saker. Ja, precis. Spännande, spännande. Men vilket spel ska vi spela ikväll? Det får vi veta nu. Dags att snurra. Kom igen, FIFA! Uh-oh! Killer Instinct! Combo Breaker! Oj, oj, oj! Killer Instinct, är det någonting du har, Itaku? Aldrig hört talas om. Man ska slåss. Det är jag bra på. Man ska spöa varandra. Det kommer jag göra. Du ska spöa GG Frolle? Ja. Uppercut eller vad? Sparkar? Vad kommer du satsa på? Sparkar. Mycket sparkar, skrevet. Precis. Weak point kanske. Vi får se. Gå över till Frolle. Frolle! Ja. Hon ska sparka dig i skrevet. Yes. Hur känns det? Jag sätter ett punktskydd. Oh. Hur ska du vinna över henne då? Finns det ett så litet punktskydd? Oh.
Finns det så lite punktskydd? Jo. Hur ska du slå henne? Jag behöver inte slå. Har du killer instinct? Ja, please. Korta frågor och korta svar. Jag tycker vi kör igång. Ready to rumble! Killer instinct! Den avgörande striden kommer bli i spelet Killer Instinct. Första spelet kom ju redan 1994 och har släppt till Xbox och Nintendo 64. Den som har flest vinster efter 7 matcher vinner. Let the fight begin! Kom igen nu, Frolle! Kom igen nu! Han är vårt sista! Frolle, du tar här! Pirates of Caribbean, let's go! Hoppa! Ja då, ja då, ja då! Ah! Vad slår man med för knapp? Åh, men du! Det är dags för Destruction Card! Chris, välj ett kort. Yes! Wild Card! Styr ämten som ni vill. Wild Card! Gå in och ta frontkontroll, släng den i backen, han tar den upp igen, så tar du och släng den bort i backen. Han ska inte få hålla den i handen. Go, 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 go. Så ja, så ja. Tje, ja då. Ja då, nej! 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 Nu går vi ur! Vi går ju ur menyn! Vad håller du på med? Spelet fungerar inte. Nu är det igång igen! Släpp kontrollen! Hörru nu, ge tillbaks kontrollen! Ge tillbaks kontrollen! Ge tillbaks kontrollen, det är slut! Ut med dig! Bort med dig! Ja, vi är tillbaks! Vi är tillbaks! Inga förluster alls på det där! Så ja, så ja, så ja, så ja, så ja! Boom! Boom! Kom igen! Så ja! Så ja! Lagröd, det är dags för Destruction Card! Väldigt kort, väldigt kort, väldigt kort, sa jag. Väldigt kort, väldigt kort. Att få barn betyder inte att man måste sluta spela. Det betyder snarare att man måste spela ännu mer. Barn, baby, kör! Yeah! Baby, kom igen, kom igen, kom igen nu! In med barnet! Åh oh, nej, det känns som ett barn. Kom igen, aj, vi börjar redan! Mamma, jag börjar krypa nu! Mamma, jag börjar krypa nu! Kom igen! Kom igen! Bra, ja då! Så ja! Yes! Titta, mamma! Enkelt! Jag är där! Stampsight, gratulerar! Tack så mycket, jag känner mig väldigt stolt. Du är numera pappa. Stick med oss och kram! Okej! Mamma! Mamma, jag ska inte grabba nu och åka moppen! Bort med bebin! Bort med bebin! Bort med bebin! Ingen med bebin! Jag är nu tyst! Tyst! Kom igen nu! Åh, damn! Ja då! Ja då! Så ja! Så ja! Så! Så ja! Hoppa då någonting! Så ja! Så ja! Kom igen, ja! Ja då! Ja då! Ja då! Kom igen! Kom igen, ja då! Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Ah! Så nära, kom igen! Kom igen, kom igen, slå! Ja. Nej! Destruction card! Destruction card! Kimmy! Yeah. Väldigt kort, väldigt kort. Oh, mamma gillar inte att du ödslar tid på att spela spel. Därför kommer mamma nu att säga åt dig att... Monster Mom! Så ja, och så snurrar vi på den. Och så krossar vi! Så besviken är mamma ju! Så besviken på jag dig! Jag struntar i det! Nej, lyssna alltså, på mamma du håller nu. På med dina spel! Och spel! Och spel! Och spel! Mamma är så men ledsen! Kom igen! Mamma vad gör min ledsen? Gubbe? Vad gör min gubbe? Mamma är så ledsen! Har du förstått det? Hur tror du folk kommer hantera morsan? Nej, jag kommer aldrig klara. Har du klarat en sån morsa? Nej, Terrius? Har du klart en mamma som sådana? Yes! Yes! Nej. Nej, ingen har. Mamma är jätteledsen! Ja, lyssna mamma. Mamma är besviken på dig! Se förlåt till mamma! Så ja, så ja! Nu matar vi! Och blir så förbannad! Men ju flytta! Mamma! Mamma! Ja!
Nej, men han är... Nu går vi inte attack! Nu går vi inte attack! Du har så långt svärd! Det är fusk! Jag valde en cool snubbe! Nej, det där är ju... Alltså, det är fusk. Hon har ju spelat det förut. Det är ju helt sjukt. Jag har ingen röst kvar. Jag kommer få stryk på det här. Det är stretch and guard! Terios, Terios, Terios! Väldigt kort här, väldigt kort här. Nej, det får du inte ta. Det får du ta. Nu kommer du att bli petad i sidan skitlänge bara för att detta kort innebär att du kommer att bli petad i sidan väldigt länge. The Pokester! Nu är det 3-0. Jesus, jag ska vara den där grejen. Här kommer Vad händer nu? Känner du Pokester? Har du ingen kraft? Nej, ingen kraft. Det biter inte. Nej, jag måste ju slå till henne för fan. Nej, jag har pistolen. Åh, vad mäktigt! Kolla! Kolla! Smaskens! Det är så det du gör! Det är FIFA-style! Det är FIFA-style! Nu får du sluta peta på tjejer här nu. Ut med dig. Det är FIFA-style! Åh, det är så bra! Det är så bra ju! Det är så bra! Kolla! Kolla! Åh, boom! Det där är mäktigt alltså! Ah! Kolla! Åh, vi vinner ju, vi vinner ju! Ja då! Ja då! Boom! Yay! Bra! Bra! Vi kom igen, det är sudden death! Vem kommer vinna? Oh, vem kommer försvinna? Nu avgörs det. Jag är den där coola gubben till höger där. Frolle heter alltså Fulgore. Fulgore. Stämmer in på dig, Frolle? Yes, det är mitt mellannamn. Frolle. Du är Orchio. Orchio. Det här vinner vi lätt. Wow, det blir spännande. Kolla, hon är, det är alltså 1-1 kan man säga i matcher. Och den som vinner denna, den vinner. Kolla, här kommer han. Kolla, kolla. God, yeah. Oh my god. Fulgore. Fulgore, let's go. GG från boom. Och lidigt spännande. Oj, oj, oj. De slåss och hoppar. Det ser ut som att de har full kontroll. Det är dags att göra det ultimata. Det är dags för 2 distraction card samtidigt. Lagrör, välj ett distraction card. Snabbt ska det gå, det är snart avgörande. Vad blir det? En viktig ingrediens för att vinna är något heja fram dig. Därför kommer du nu att få en alldeles egen cheerleader. Cheerleader! Lagrör, kör! Skål detta träd och njut av denna skönsång. För nu är denna årstider underbar. Julgran och cheerleader samtidigt alltså. Var är ämten? Det undrar fan jag. Vi är i kapp. Vi kommer inte att blocka hem där. Nej! Kom igen. Ja då, och så lägger vi in extra. Och så boostar vi. Så ja. Kom igen. Ja då. Seger! Hur känns det? Jag tycker det är lite fult där att bäst av 3 blev bäst av 5 till bäst av 7. Så jag vann ju egentligen i princip hela matchen. Ja, så du kan ändå gå hem med hedern i behåll här, det du säger. Vi såg att du vann, det gjorde vi. Ja, det gjorde vi. Lag Grön säger att hon, de egentligen vann. Vad säger du till den kritiken? De vann första perioden, men hockeymatch består alltid av 3. Oh. Ah, hur ska ni göra för att fira detta? Ja, vi ska... Vi ska se de här bli headshotade. Sen så delar ju jag och Frolle rum. De ska alltså få någonting som Frolle aldrig har fått. Ett headshot. Nu kör vi! Segrar nu denna kamp blir GG Frolle! Detta innebär att det blir 5-4 till lag rött. FPSarna tar hem allt i den första säsongen av Wheel of Games. Dags för headshot! Ba-bam! Det här var Wheel of Games! Det här var bästa serien någonsin. Jag hoppas du tyckte om det lika mycket som jag tyckte om detta. Jag hoppas du njöt. Jag hoppas du likade. Jag hoppas du prenumererade på Splay Gaming. Det här var Hasselnutten, men nu blir det lite punishment med headshot. Ja då! Snabbt! Öppna bara! In med den! Inte tisdag!